mörkt. Jag tänkte ställa in ljusen. Nej, det kommer minst. Här skulle man ha nattläge. Men det kan du ha på den där också. Ställa in nattläge och så här. Ja, kör. Har du börjat? Ja, fan. Ja. Nej, vad det är. Du måste stå på en grusväg. Det är nice som de brukar göra, det är typ när man filmar på den där grejen när man kör. Man kan ställa in nattläge och skit på den där. Och man har också en gles som har. Det blir ljusare. När du är Ja, det kan ju köra igång nattläge, men fan, nu går det inte.